Vi provar. Den här måste ni sjunga med på. Det är inte en fråga utan det är en order heter det, visst. Så skulle jag ge dig
där, jag aldrig ger dig. Men du, jag ger dig min morgon. Jag ger dig min dag. Men du, jag ger dig min morgon. Jag ger